Vad är nyckeln till att finna? Ja, vi är bättre än vad de är. Vi uppträder som ett lag och vi springer över dem nästan. Ja, du körde över ett par? Ja, det blev några stycken. Jag fick några vitryssar på vårt samvete på matchen. Det var skönt faktiskt. Vi käkade upp dem. Deras kortpassningsspel gav dem ingenting. De kom in på våra sista tredjedelar emellanåt. De skapade ingenting förutom det där världsmålet han gör. Hur känner du? Vad sa du? Hur känns det då när vi kom? Att de skulle gå och köpa sig en trisslott eller någonting hela jävla laget. Så kände jag lite först. Men så sa vi det, alltså vi är bättre än vad de är. Vi har haft mycket mer målchanser och mycket riktigt så kom målen till slut också. Vad sa ni när ni gick upp med bollen till? Ja, vi sa det, alltså vi är så mycket bättre än de här gubbarna. Kom igen, fan, nu ökar vi ytterligare lite. Så drog upp den växeln till. Det lyckades. Det riktigt var att få in den här baljan. Nej. Ja, precis. Nej, jag tror att det hade löst det ändå. För sättet vi spelar på så spelade vi bra matchen igen. Och det var någon lite svacka här och där, men det brukar det vara. Men jag tror att det har kommit ändå. En sån här match. Vi snackade sig innan om Vitrysslands passningsspel. Det var tre man på mitten, ni var två. Hur känner du att den kampen gick? Vi mördade dem. Ja, men de är ju bra på att passa bollen. Och det är klart att de passar bort den emellanåt, men till slut så vet jag inte vad man ska göra, då tappar de den och då har vi massa gubbar som ställer dem så det passar oss alldeles ut. Kan ni mörda Italien också? Ja, det är mycket bättre lag såklart, men jag hoppas att vi ska kunna bjuda upp till dans riktigt rejält också. Det gjorde vi där nere och då hoppas att vi kan göra på hemmaplan. Gustav Svensson, så han var pigg efter matchen, känner du också att du är ganska bra? Ja, det är klart han springer. Fan ingenting. Det är jag som springer inne. Jag har inte fattat fördelningen riktigt. Jag trodde det var tvärtom. Ja. Ja, jag trodde också det. Tills idag. Han sa att han får skrika på dig att du bara springer fel. Han lever i en drömvärld, den gubben. Nej, men lite så. Det är väl inte så slitet som man kanske trodde att det skulle. Det känns ändå helt okej. Fast nu går man på adrenalin, men imorgon bitti vaknar alla upp och kommer inte upp i säng. Vi är lugnt firande i alla fall ikväll. Ja, det lär du bli.